Inte jag, bara ta bort den. Jag ska be att säga några ord utanför programmet för när ungdomarna börjar här och börjar föreställningen. Men som klassföreståndare för 9 år så vill jag också säga till ja, som klassföreståndare i 9 år vill jag också hälsa er välkomna hit. Det är många föräldrar men också några andra som har kommit hit denna kväll som kanske det sämsta väder vi har haft i eftermiddag och nu i kväll. Så att det är bra gjort att vi har vågat det hit. Jag vågar väl påstå att det blir bättre när vi åker hem sen för det är flera plusgrader ute. Skrapas bara vägarna så ska det väl lätt att komma hem. Lättare att komma hem i alla fall än att komma hit. Det är då min klass som har arbetat med detta. Den här pjäsen och det ja, in i det sista förföljer då och olika saker oss. Vi har ju alltså på grund av vädret inte kunnat få hit alla i klassen ens en gång. Några är då mer mindre insnöade uppe i Bullaren. Det är så mycket snö och så dåligt väglag så de vågade inte komma hit, både elever och föräldrar. Klassen har jobbat med den här pjäsen i 8:an och nu i 9:an. Och det har de gjort med frejdigt humör. De har gjort allt, alla kulisser, alla kläder i text i bildsalen, i textilslöjden har de jobbat med, i träslöjden, pojkar och flickor om vartannat. Alla i klassen, alla 22 har varit med. Och alla är lika delaktiga i detta. Och det tycker jag är trevligt att en hel klass kan engageras i ett sådant här arbete. Vi har lagt ner många timmar på det. En del på mina timmar, andra på deras skoltimmar, på ledig tid, på eftermiddagar. Det blir ju så, alla som någon gång har sysslat med teater eller kabaré eller nyårsrevyer och allt möjligt som vet ju hur mycket jobb det är. Och den timmas föreställning vi ska bjuda er nu hoppas jag att det blir lika trevligt som vi har haft här under 9 tidigare föreställningar. Vi har spelat Trollkarlen från Oz för cirka 1000 barn och ungdomar i Tanums kommun. Inte bara här i Tanums Hede utan ifrån andra trakter. Och det är ju en pjäs som passar alla och ungdomarna har, barnen har varit, ja de har tyckt det har varit mycket spännande. Det var en liten som satt här en gång när vi spelade för förskolan och dagis och några klasser till som undrade i första akten efter 5 minuter, är det är väl inte slut nu? Men då hörde jag någon bakom säga, nej det kommer mera. Och sen så höll de på att nynna på det och sen var det lite mycket bra. Och vi, Håkan och jag, Håkan som musiklärare i skolan, ni känner honom väl från många fina föreställningar tidigare. Håkan har hjälpt oss med musiken och det tackar vi naturligtvis för. Och detta blir den sista föreställningen, tror jag. Det tror vi. För att hur det är så, de går i 9:an och det finns ju annat att göra också än att spela teater. Även om det är väldigt skojigt, det har varit mycket skojigt och det har varit berikande för sammanhållningen i klassen. Ja, med detta så som bakgrund så än en gång välkomna och hoppas det blir en trevlig timme tillsammans.
damer och herrar, ni är välkomna hit ikväll för att se på Trollkarlen från Oz som vi i Nya A ska spela för er. Det är en musikal baserad på en bok som skrevs för över 90 år sedan av en amerikansk man som heter Baum. Baum skrev 14 böcker om landet Oz och efter hans död så har det skrivits ytterligare 40 böcker av olika författare om landet Oz och alla underliga folk som bor där. Och nu så ska också ni få följa med till det underbara landet ovan regnbågen. Misstag, Fido. Och jag inte vågar vi stå för dem heller. Det är inte så lätt att vara modig som alla säger att man ska vara. Men gör så många misstag. Nej, hörru. Ibland önskar jag att man vore långt bort. Ja, det är ingen tjata på en. Ovan regnbågen. Ovan regnbågen. Då måste nog allting vara annorlunda. Love.
Hallå!
Wow. Välkommen till Lilleputternas land, fick dörren häxa. Vi tackar dig för att dörren är lika som östa och får känna att alla lilleputter är deras favorit. Va? Jag, en häxa, och har dödat någon? Nej, det här stämmer inte. Jag är ingen häxa. Du har dödat en elak häxa östa. Nej, jag är ingen häxa. Jag har inte dödat någon heller för den delen. Hur som helst, mitt hus gjort det. Mitt hus? Mitt hus kan väl inte möra en människa eller? Jo, ser du om skolan sticker fram där? Oh, häxan östa skor. Vad ska jag göra? Det var inte meningen. Du ska inte göra någonting igen. Vi är så glada och tacksamma. Hon var en elak häxa. Hon har fått alla lilleputter i slaveri. Nu har hon återfått sig frit och vill tacka dig för det. Du, vad är lilleputterna för några? Ja, det är folket som bor här i landet. Är du en lilleputt? Nej, mitt barn. Häxa Norden. Wow. Är du också en riktig häxa? Ja, visst. Men, tante Emma har sagt att det finns inga häxor längre. Vem är tante Emma? Ja, just sen när jag bor. Hos henne och farbror Henry då. Innan jag hamnar här förstås. Men, det var inte meningen. Vad ska jag göra? Säg mitt barn, det skorna är dina nu. Det tillhör häxan östa gjord av rent silver. Så länge du har dessa skor kan ingenting göra något ont. Inte ens en elak häxan västa. Men vem är häxan västan då? Det är häxan östans syster. Hon bor i landet bredvid. Hon är 7 gånger elakens syster och kommer att försöka hämnas på dig. Men så länge du bär dessa skor kan du inte göra någonting än. Det är så. Nu dansar vi för dåligt och så räddar oss. Jag ska vandra på dag och natt, så ska jag till sist få drag och få kvart för allt, för allt, för allt, för allt.
Ja då tack min stjärna, vad jag säger bara om. Den där ost har fått han och här, och jag är inte ens besvär i tanken skolan kom. Två dagar. Ja, jag förstår det. Först så målar man mina öron så jag kunde höra allt som sades omkring mig. Just det. Och sen så målar man det här ögat, det högra ögat. Vänta lite nu. Höger och vänster. Men du, jag har ju lärt mig att vänster sitter på den sidan. Ja, men då ska du se att jag är vänster. Ja. Ja. Men smart. Men det är ett snyggt öga det bruna. Ja, ja, men ja, jag har sett, men blått ser du ut så. Nej, det är ju brunt. Aha, då är jag väl färgblind också. Ja. Men det är ju bara fel på mig. Nej, inte så lite. Jag tycker det är helt skönt. Tycker du det? Ska vi ge oss iväg då? Tror du att du orkar? Sätt igång, jag känner ovanligt pigg. Det är på väg till Stockholm, det är längre än jag har en hus. Det är en man som trollar kan, jag inte kan trolla som han. Och om jag ska vandra på dag och natt, så har vi till sist på trång och på fatt. För att vi vet att det hjälper oss kan. Det står något där, ser du väl? Vi går oss efter, vad är det? Men du först!
dig! Du först! Varför ska jag alltid gå först? Hallå! Hallå! Va? Så enkelt! Ja. Vad säger han? Olja eller något? Jag vet inte. Det står en oljekanna där om vi tar den. Det nog kanske är hans. Oj, vad ditt huvud sitter fast. Du tar på den sidan, va? Nu tar jag en blå bit. Vad är det här för något? Ja, sådär ja. Men hör ni inte? Jag kan ju prata. Ja, ni förstår. Här har jag stått och suckat och stönat i ett år nu, men ingen har hört mig. Men kan ni inte hjälpa mig? Jag vill ha lite mer olja så kan jag röra mig. Men glöm! Det är det här. Och där också. Vem har arm också? Åh, oh, gud. Det. Så där! Oj. Så, ja. Vad är det? Nu är han perfekt igen. Perfekt. Sa du perfekt? Ja, så. Banka på bröstet. Han bankar då. Tom. Det är helt ihåligt. Ja, just det. Ja. Tom som en konservburk. Jag har liksom inte hjärta i bröstet. Har du hjärta i bröstet? Nej. Men det har väl andra? Men hur kan det komma sig? Alla har hjärtat! Ja, ni förstår. För ett år sedan då så mötte jag en jättesnäck som snäckte och jag blev så kär. Men hon tog mig aldrig på allvar utan skrattade bara åt mig. Och så en dag så förstod jag då att jag hade förlorat mitt hjärta. Och så började jag gråta lite grann. Ja, men det var det dummaste jag kunde göra. Ja, så där ja. Innan jag visste ordet av så hade jag och här har jag stått. Det är jag som ska gråta. Jaha. Men, inte igen. Men. Kanske vi os kan ge henne ett nytt hjärta. Ja, en sån fin idé. Det var så lite så. Ja. Ah, vilken os? Den stora mäktige trollkarlen Os, va? Vi är på väg till honom för att be om hjälp. Ja, för att jag ska be honom om hjälp så jag kan komma hem igen. Och jag för att jag ska be honom igen. Så nu går vi till smärg. Ja, kom igen. Alla, kom igen. Du förstår, han är lustig. Han är lite ovan att gå, förstår du. Ja, jag såg. Men du, såg du inte stenen här? Ja, men snälla du. Såg du inte stenen? Klart att jag såg den. Jag är väl inte blind heller. Nej, men du är dum i huvudet. Jag fick du inte brevet då? Tänkte inte på det väl? Det är för att få en hjärna som jag är på väg till Os, förstår du? Mm. Så att jag kan bli jätteklok. Ja, men hjärna. Tror hon. Ja, det är ju faktiskt inte så viktigt. Vad säger du? Nej, det är inte så viktigt. Hjärnan är ju faktiskt viktigast av allt. Nej, hjärtat är viktigast. Du, jag ska säga dig en sak. Att utan hjärna så vet man inte hur man ska använda hjärtat. Så det är så. Ja, men det fattar du väl att hjärtat är viktigast ändå. Hjärta! Hjärta! Hjärtat är ändå viktigast. Inom blåa liten snärta, jag förlorade mitt hjärta som man gör när man är kär. Men jag får inte gråta, för jag rostar av min båta och det rätt besvärligt är. Hjärtlös vill väl ingen vara, jag följer med det bara, lite trollkaren går. Kanske han ett hjärta skänker kärleksfullt och rätt som länker, kanske han förstår. Vad gör den här kommör som håret i hjärtan misstår? Hela med vår, han är för stor. Jag vill känna hjärtat klappa
Jag springer i en trappa och vill vara sentimental. Jag vill sjunga en kärlekssång och känna mig än en gång som kärleksfotballag. Pilen tänker att det här då, och då måste smaragdstaden ligga en sida. Ja men du, nu är det faktiskt så här då, att det var en svart, nej en blå, nej en svartklädd gammal gumma som sätter dit den för ett par timmar sedan sådär, det gäller inte. Svartklädd! Du! Tänk om hon har hela kaféet, nej! Nej, inte jag! Tänk om det var så. Nej, då får vi bäst att vi skyndar oss. Ja, vi skyndar oss igen. Vi är på väg till Stockholm, den mäktige Stockholm. Djurens konung får faktiskt inte vara en fegis som du.
Jag vet hur min stora sorg. Så fort jag blir rädd så kommer mitt hjärta slå och banka. Känn du bara här, känn här! Varför försvinner jag? Oj, oh, herregud. Tänk om du har hjärtfel! Tror du? Ja, ja, men då ska ju du vara glad för det bevisar att du har ett hjärta i alla fall. Är det fint? Ja. Ja, men har du någon hjärna då? jag vet inte, jag har aldrig funderat på det. Nej, du förstår, det är, på, det är liksom för att få en hjärna som jag är på väg till som resa. Och ja, för att få ett hjärta. Ja, för att jag ska be honom om hjälp så jag kan komma hem ifrån det här landet. Tror ni att du skulle kunna ge mig mod för att följa med? Ja. Nej. Du, det var väldigt dumt det där som du gjorde, det måste du medge, va? Ja. Mm. Men, okej, okay, om du ber om förlåtelse först. Så kanske, jag vill säga kanske bara. Ja, snälla ni, förlåt mig. Ja. Jag är fegare än haren som skuttar kring på skaren av rädsla liksom snö. Jag är fegare än lusen, mycket räddare än musen. Jag är en feg monsieur. Jag är stark som en gorilla, vilka muskler, inte illa. Jag tänder, jag klor. Men det hjälper ju jättestor när jag ändå frossar fort och någon kommer glo. Fatalt, katastrofalt, jag kan för rent utav banalt. Det är alltid sakna mod. Men om till oss jag kom, kanske han mig något giver så att jag modig bliver och kan fatta humör. Om ni bara förlåter mig, det gör ni väl ändå sig. Och sen vi sällskap gör. Ja, du, det är så här. Jag förlåter dig. Men det är ju de där som är problemet. Ja, okej. Vi förlåter dig. Ja! Ja, men hallå! Ja, det var hemskt när jag var med, men ja, innan vi går, jag har blivit så kolossalt sömnig, jag fattar inte hur. Men den här backen ser faktiskt rätt skön ut, eller vad säger du? Ja. Där. Jag börjar faktiskt bli riktigt trött i benen, ska du veta. Vi lägger oss... Oj, ja. Jag har inte legat ner på ett helt år. Ja, det sker. Här behövs lite sömn. Ja. Nu lägger jag sig. Om ni lägger oss så mycket ut en liten kvällsmat, va? Ja, gör det ja, så. Det gör vi. Och så Jada. Nej. Jag har inte tänkt alls. Jag har bara tänkt för långt. Nu då. Oh, aj. Oh. Nu ligger väl något annat ljugare.
en människa. Eller en häxa. Det var ju hon som var här. Det är inte en enda kvar. Det är några till. Har du sett den? Ha? För länge. Någon fick företräda hos honom. En stor ros är inte att leka med. Om man inte tycker om er så förintar er. Och det är så här. Så här? Ja just det, så där. För övrigt tar han aldrig emot några främlingar. Men hallå? Hallå? Men, kom tillbaka! Varför går alla? Nej! Nej. Det. Nu ringer jag igen. Om jag var ni skulle inte jag försöka komma in här. Från den stora os inte tycker om er så jag har slut på er och det är på fläcken. Vilken fläck då? Nej, inte det. Nej. Det är lustigt här inte. Här är det jag som är portvakt och det ska jag få be att tala om för härskapet. Är det något som jag inte tycker om så är det sådana som tror att de är lustiga. Ja, men snälla är portvakt. Kan inte ni hjälpa oss då? Ja, för den här gången då. Jag ska se vad jag kan göra. Vilken fläsk. Oj, wow. Vilket fläsk. Men, vilken lycklig och glad är i Smaragdstorm. Jag undrar på det. Här är ju bara en som han eller hon vill.
Men... Varsågod och stig ut förresten. Vad tyckte du? Men du, han är trollkarl. Hur ser han ut egentligen? Ja, det är svårt att säga. Vadå svårt att säga? Har du aldrig sett honom? Det är klart du har sett honom. Ja, men då kan jag berätta hur han ser ut. Men tänk för att det kan jag inte, för han uppträder i olika skepnader varje gång. Därför kan jag inte tala om hur han ser ut idag. Och sen så måste ni komma ihåg att ta av er skorna. Varför nu det då? Därför att lagen är sådan. Kom ihåg, av med skorna. Annars kan en mättig ost bli på dåligt humör och då vet ingen vad som kan ske. Du! Hallå, du! Ska inte du stanna kvar då? Nej, nu får ni klara er själva och lycka till. Jaha. Vad är det här med? Det här nu. Får ställa skorna i ordning, vet ni här. Så. Åh. Hallå. Ska vi bara stå här? Ja, tydligen så lite grann har jag tänkt på dem, men... Det är... Ja, inte är det mäktiga i alla fall.
så, men du, fågelskrömma, nu gammal är du? Varför står du här och svämmar? Nu får vi tänka efter lite här nu vad du säger. Ja, men jag tänker. Jag blir irriterad. Tänka? Ja, tänk. Vilket jag är. Låt oss grubbla i grann på saken nu. Det är lätt för dig att säga, du som har något att grubbla med. Just det, men vi försöker. Ja, vänta nu, så. Försök. Ja. Nej. Men vad nu då? Nu, jag har det. Du. Ja, vi har det. Hur lång och hög och gammal är du? Jag vet inte riktigt, men jag vet att jag blev gjord i förrgår i alla fall. I förrgår? Ja, det förklarar ju saker. Nu kan du då inte veta hur hon gärna mycket snabbt hon använder den. Så det är nej, så. Nej, det har jag aldrig tänkt på. Nej. För sig, det finns ju många människor som är hälften så kloka som du. Och de har en sak som du inte har. Men vad skulle du mena med det, tror du? De har en lapp som det står att man är jätteduktig. Det kallas någon diplom eller diplom. Ja. Men sånt skulle du kunna få. Sådana sån här jättetuffa grejer som man stoppar i hatten och så blir man smart. Smartis! Vad heter jag? Har du sång till mig, tror jag? Jag inte. Nej, jag kan väl trolla på. Försvinn. Han är lite tyst. Det är inte så. Menar ni verkligen att han är trollskap? Wow. Det är mot detta bevis på kunskaper. Det heter doktorbuss, antabuss, flossbuss. Ja, det blir säkert bra. Se jag på det. Jag är inte glad vad jag har fått. Just det. Hör ni här då, va? 2 plus 2 är 5 och 7 plus 7 är 14. 35 plus 75 är... Vänta. Oj. Vad var det? Alltså, tänk efter nu. Riktigt. Okej, vi tar det en gång. 2 plus 2 är 4. 5 plus 5 är... 10! Ja! Men hörni, jag kan ju riktigt bra! Vet ni vad? Jag får nog börja skolan snart. Ja, jag menar, ju snabbare ju bättre är det, eller vad säger ni? Jo! Snabbare. Jag tycker trollkarlen har väldigt rätt. Du är väldigt klok för din ålder. Ja, säger ju det. Det är bra. Man ska stå för att man säger det. Men ja då? Hur ska jag kunna få det där hjärtat? Ett, två, så du? Hjärta. Har inte alla det då? Nej. Jag har ett hjärta, vilken sort? Det ska vara rätt. Ja, rött. Ja. Låt, rött. Ja. Jag kan väl se vad jag har. Snart tillbaka. Alltså, vad är det för ställ egentligen? Ja. Hitta, säger hon. Har varit en annan. Jag har inga skruva, men jag har en grann lim här. Oj! Hör ni eller? Det är mitt hjärta. Nej, jag trodde det var mitt. Känns så det hörs? Nej. Hörs så det känns? Nej, men det strunt i det. Men det blev fel i alla fall. Tack. Låt. Ja, tack. Så lite så. Men jag då? Hur ska jag kunna få mitt mod? Ja, mod. Mod. Ja, mod, det vet du ju. Mod är man blir tuff, stor och stark. Mod är som man har invärt i sted och det ska vi se, det har jag sån har jag gjort själv. Se, det kommer snart tillbaka. Men herregud. Man kan bli tuff av en. Min dall! Supertufft! Och så har vi mod här. Så det står en mod i det och det är mod. Det användes
för invärtes bruk och det omskakas för användandet. Så ta en tillskid av det och svälj. Ta en flaskan förresten. Smakar illa. Nej, det är duktig lägenhet, men svälj. Kom igen. Lördag! Nåda, hur känns det? Märkvärd, jag känner ingenting. Ingenting? Nej, han känner ingenting. Vad gör vi nu? Ja, vad gör vi nu, du med hjärna och allt? Du som har fått en hjärna. Vänta lite. Jag tänker. Tänkta. Ta såna där. Nej, vi struntar idag, men jag får tänka lite. Vänta, det är ganska enkelt, mina vänner. Ni får lov att skaka om lejonet lite grann, eller? Åh, du! För vi skakar faktiskt inte flaskan! Nej, det var ju rätt! För användandet. Men, nej! Jo. Då skakar vi om det! Nej! Skrämmas, det är inte att vara modig. Man måste våga skratta och vara glad också. Tack, kyrtaka, nu förstår jag. Ja, det var så lite. Men du, nu har ju allihopa fått sina grejer, va? Men jag då? Hur ska jag kunna komma hem? Ska jag aldrig mer kunna komma hem? Ska jag ta några smartis kanske? Kan du, men det har jag inte tänkt på. Men du, vi kan. Ja, jag har en luftballong som där ute på torget här nere i stånd. Luftballong? Den kan ju, vi kan flyga tillbaks. Men den ska vara gul. Ja, den är randig, gul och vit. Det är gott. Ja, det är tur det. Ja, det var det. Det var den lilla kexen mindre. Det var bra gjort av dig att komma på med det där med vatten. Ja, vatten. Ja, men det, jag vet det, men nu går vi faktiskt till din luftballong. Ja, nej, jag ska bara säga något till mina gamla vänner, så kallat folket här. Ja, hur är det, ska vi säga? Jo, mina kära underskottar. Jag ska resa på en tripp till en kollega till mig, en annan så kallat väldigt stor och väldigt mäktig trollkarl. Under tiden så kan fågelskramman här få bli president och regera i mitt ställe här, så. Så välj han mitt folk, och du blodman, du får bli ordförande för detta här och hjälpa till, och lejon, du får bli farlig polischef och ta fast det som får ta fast. Så, men nu får vi dra er. Jag säger ju till vännerna. Åh, farfar. Åh, då kommer till oss. Du kom tillbaka. Hejdå. Men du också. Förlåt oss att vi bara tänker på oss själva. Men vi vet inte vad vi ska göra. Nej, inte jag heller. Kan du inte ta några smaker så tänk efter och ni kommer? Ja, det blir nog svårare det. Ja. Hur är det fattar du det? Jag kan ju inte komma hem. Nej, men hej! Ja. Och du, jag kan inte komma hem. Det här häxan Nora förresten.
jättesnäll. Jag har sett att Sanna smink i stallkula. Jag kan ändå kan hjälpa dig. Kan du? Ja, men det beror först och främst på dig själv det ska lyckas. Du förstår. För mig? Ja, om man önskar sig någonting riktigt, riktigt mycket så kan det gå upp för sig. Tro. Du har verkligen gjort det för sent att komma hem. Jag önskar mig en tv. Nej. Plåtman har fått sitt hjärta, leendets mod och fågelskrämma sin stora fina hjärna. Nu är det din tur. Vad önskar du dig mest? Ja, det är nog att komma hem, men hur? Säg det bara efter mig. Borta bra, men hemma bäst. Jag tror att jag snart är hemma igen. Jag ska försöka komma tillbaka om jag kan. Men då ta hand om smaragdstaden nu, va? För vi är på ett många smartis. Borta bra, men hemma bäst. Jag tror att jag snart är hemma igen. Borta bra, men hemma bäst. Jag tror att jag snart är hemma igen. Borta bra, men hemma bäst. Jag tror att jag snart är hemma igen. Borta bra, men hemma bäst. Så att jag snart är hemma igen. Men önskar du bo? Borta bra, men hemma bäst. Jag tror att jag snart är hemma igen. Borta bra, men hemma bäst. Borta bra, men hemma bäst. Nej, det går inte. Borta bra, men hemma bäst. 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 Jag är ju snart hemma igen. Borta bra. Så att jag snart är hemma igen. Borta bra, men hemma bäst. Vad sitter du här och pratar med dig själv om? Borta bra. Vem har lärt dig den? Borta bra, men hemma bäst. Borta bra, men hemma bäst. Åh, hej! Åh, ni sörjade mig mycket! Jag trodde att det var så lysigt omöjligt. Jag visste vart jag var. Åh, jag var helt borta helt plötsligt. Åh, ni sörjade mig mycket! Var ett land som heter Os. Åh, smärgstaden! Och helt grön! Ja, och det låg ovan regnbågen faktiskt. Ja, det där måste ju faktiskt ha drömt. Nej! Det har jag inte. Det är sant! Du har fantasi som 10 små flickor som dig. Men nu tycker jag vi går in för att denna mat är färdig. Ja, men det är säkert. Vad får du ställa? De som jobbade bakom kulisserna, det var oss Stefan Larsson. Kom då ner. Christian Thor. Lillfåglarna, det var elever från klass 2 och det var Viktor, Patrik, Petra, Sara, Tora, Charlotta och Elin. Fortfarande spelades av Jenny Bern. Katarina, Viktor Morell. Barbro Henry, Sara Karlsson. Viktor West, Laila Furunen. Häxan Västan, Liselott Åsson. Lejonet, Anna Hansson. Blåsman, Malin Karlsson. Fågelskrämma, Vinjan Karlsson. Dorothy, Anna Pistorsson. Och den stora mänken från Kronos, det var Lotta Imorgon. Thank you.
Tack så mycket.